Det här blir väl skitbra, eller? Mitt namn är William och välkomna till min serie som jag har tillsammans med Lundhags. I denna serie kommer jag åka runt i Sverige och träffa massa spännande människor som har en nära relation till naturen. Jag kommer att testa på allt från matlagning till att gå halvt naken i en snöstorm. Innan jag gav mig ut på mitt äventyr var jag förbi Lundhagsbutiken i Järpen och fixade allt jag kunde tänkas behöva. Very nice. Sen var det bara att packa bilen och ge sig iväg till den första personen jag skulle träffa. Nu sitter jag här i bilen på väg till en kille som heter Markus som tydligen har sovit utomhus i 3 år. Jag vet inte exakt vad jag ska hitta på med Markus, utan jag tror han har byggt upp sina egna planer. Det jag vet däremot är att jag har en sovsäck, så jag antar att det blir lite utomhusaktiviteter. Så att vi får se. Jag är väldigt spänd men också väldigt nervös. Så let's go. Nu tror jag att vi börjar närma oss. Det här var inte mycket till väg, du kanske. Jo, lite. Tjena! Hej, läget? Det är bra. Ja. Kul att se dig. Ja, absolut. Ni fick yta en bil, ja? Ja, vi fick bil. Tack med dig. Har ni haft corona? Nej, inte ännu faktiskt. Nej, inte jag heller, tror jag. Men här, man märker ju inte, man träffar ju aldrig något folk. Nej, verkligen. Det ligger ute med ingenstans. Ja, alltså. Lite så. Det var kallare än vad jag trodde. Ja, men har du kläder eller? Det har jag. Ja, så jag riktiga dojor. Ja, Lundhags, jag fyllde bilen. Nej, men jag heter Markus. Jag är ju gammal gubbe nu, 44 år. Jag är född på västkusten. Men nu bor jag i Jämtland sen över, ja, jag är ju gammalt 23 år. Bor här ute i skogen, gammal ombyggd fäbodvall. Och så har jag fru och 3 barn. Nej, men när jag var 20 år så flyttade jag ut i skogen och så byggde jag en liten kåta, alltså som ett tält, som ett indiantält. Och så byggde jag det och så bodde jag där i 4,5 år på de här breddgraderna, bara ett par kilometer från där vi sitter nu. Så det är ju mycket det som jag lever på idag, kan man säga. Det jag lärde mig där. För att få vara ensam bara med sitt eget huvud i nästan 4 år, det gör ju någonting med en som... Ja, jag försöker också liksom dela det, för det finns någonting där i som är ganska gött liksom. Så. Vi går på våran baksida här då. Ja. Min mamma var ruggigt sjuk och hade varit det sedan jag var 10 år och satt i rullstol. Och det var så mycket vårdande hemma. Det låter så helt sjukt att man kanske bara drar då, men det hänger också upp med att jag var en ganska duktig löpare. Och det var mycket det jag hade fokus på och sen så bara... Kraven på mig var så himla höga och till slut så kände jag att jag klarat av detta. Det var som bara en mental breakdown. Och du vet, man pratade inte så mycket om det i slutet av 90-talet. Framförallt inte med en kille som är 20 år. Men det var det som var liksom bakgrunden till att jag valde att ta tåget hit och flytta ut. För jag tänkte att jag måste sätta mig i en situation där det bara är jag. Helt ensam, helt tyst. Då kanske jag hittar en riktning, hittar någon mening i livet. Ungefär så. Vi hade ju inte el de första 8 åren. Så då var ju, varje gång vi tvättade så tände vi ju där. 8 år utan el? Ja, jag lider nästan 10. 10 år? Ja, med skogen och alltså med kåtan där också. Men ja, sen så 2013 ja, så fick vi el. Okay. Och det är ändå, det är klart det blir lite lättare på vissa grejer. Ja, mycket grejer ska jag säga. Ja, mycket så. Oj, oj, oj. Vad gulliga. Jag är lite rädd, eller jag har suttit i bilen och varit lite orolig, för jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på. Nej, men jag tar med dig på något, så blir det här nog bra, tror jag. jag ska bara följa med. Ja, men du hänger med, och sen så det blir avslappnat. Och sen så kan man också tänka som så här, det du kommer göra idag, det kanske du inte har gjort innan. Och det är ju lite som att första gången man gör köttbullar så kanske det blir svingrymt. Alltså, som med det sagt så är det som att... Det blir bättre och bättre. Ja, precis så. Ja. Men jag antar att det är någonting med att sova utomhus. Ja, så är det. Det har jag förstått. Ja, men spännande. Ja, så jag tycker vi drar till platsen där jag hade mitt tält sista året. Kolla här, nu är jag inte 08 längre. Men redan det här blir jäntat, så kan jag säga. Så att nu kör vi.
Du ser ju det. Helt klädd här nu. Ja. Det är ju snyggt. Ta det med allvar nu. Absolut. Ja, men lite så. Ja. Men det är lite för rent. Men det kommer vi nog ordna. Eller hur? Lite för rent. Vi kommer ha en god lukt sen. Ja. Men jag tänker att det är lika bra att jag kör, eller? Du får köra det. Jag tänkte också på det. Plattan i mattan. Ja, men då ska vi bara sätta igång och vandra gå in. Dit. Ja. Och som sagt, jag vet ju fortfarande, jag vet inte ens hur länge vi kommer vandra. Nej, men lite långt, det tar kanske 3-4 timmar att gå dit. 3-4 timmar? Ja, ungefär. Okej. Okay. Nej. Jag vet inte. Nej. Jag vet ingenting. Nej, ja, men vi sätter väl igång och vandra då. Just det. Ja. Nu är det läge. Ja. Nu går vi. Ja, läge att antingen avbryta eller fortsätta. Precis, men jag tycker vi fortsätter. Det blir grymt. Så när man ändå ser en björk så kan man ju ta lite av det här. Det är så himla bra att tända med. Okej, okay. Det här är knöske. Ja, det säger bara pang. Ja. Och så det här är ju, jag brukar alltid fylla fickorna när jag är ute. Du har redan gjort det? Ja, men så. För det är bara som vana. Jag gör efter bara. Så när, om man ska göra en eld så först detta. Och sen så hittar man, det är lika bra vi kör på med lite sånt där. Och sen så tar man det här längst in på en gran. Du hör ju hur torrt det är. Ja, du ser. Jag står kvar. Ja, men så tar du kanske nästan som en ICA-påse med detta. Och det här är ju lite tjockare än tändstickor, kan man säga. Okej. Okay. Ja, och sen så börjar du med tändare och så har du en ICA-kasse med detta, lägger på. Och sen så hittar du någonting som är lika tjock som lillfingret. Ja. Ja, då får man leta runt lite. Och sen så tar du något som är som dina underarmar, samma tjocklek, och sen ICA-kasse. Då har du en bra start på en eld. Och sen när du fått allt det att ta sig, då kan du elda precis vad som helst. Man börjar med detta, på med lite sånt. Ja. Sen den tjockleken. Och sen större. Sen den tjockleken, så är man hemma. Okej. Okay. Mm. Nu verkar vi ha kommit för, jag ser grejer här framme. Ja. Vadå, det var här du... Här har du bott? Ja, jag bodde under de här... Nu ser man ju, det här har jag inte sett, men nu har det ju ramlat ett stort, det har blåst mycket vinter, så nu har det ju ramlat. Den här granen, apropå om man ska elda, hör här. Det här vet du. Okej. Okay. Perfekt vid. Nej, men så jag hade ju, det var en bomullsduk som var typ i det materialet. Ja. Som blandade mellan det och det som jag spände runt där. Och så hade jag, här på ingången, nu har ju flanen gått sönder här. Och sen så hade jag sängen här. Och så hade jag 2-3 renskinn. Och sen hade jag veden här. Men vad häftigt. Okej, okay, så du bodde här. Ja. På den här platsen bodde du, alltså, för du bodde här. Ett och ett halvt år ett här. Ett och ett halvt år. Ja. Bodde du här? Här, ja. Och så, helt ensam? Helt ensam. Men, då måste jag fråga. För du var ute och vandrade då i skogen. Ja. Och sen på något sätt så måste du tänka så här. Ja, nu kör vi. Det här stället. Visste du då hur länge du tänkte på det? Du tänkte inte så. Nej, men först, när jag flyttade ut första gången. Då kom jag dit i augusti och jag hade ju aldrig bott ute då. Jag visste ju inte så mycket. Men då tänkte jag att ett år ska jag i alla fall göra. Ja. Och sen så var det 4,5. Det var himla härligt. Och det var lite jobbigt, är klart, i början. Så var det ju. Omställning av oss själv och det här att lära sig att frysa och hitta sätt att lösa de här problemen jag stod inför. För när du bor ute dygnet runt så blir ju alla grejer blöta till slut. Ja. Där du står nu så du kondenseras, man svettas jättelite. Och man märker inte det när man bor inne, för då tar av dig kläderna så torkar det värmen. Men när du är ute dygnet runt så blir det jätteproblem till slut. Så det fick jag ju lägga mycket energi på, torka grejer och hitta sätt som funkar. Men hur torkar man sockar fortast? Ja, men då kom jag på att om jag har en sån flaska som tål varmt vatten, då tog jag kokande vatten i en plastflaska som tål kokande vatten och så drog jag sockan utanför flaskan. Då tog det en minut så var det ju helt torrt. Men och var du, jag tänker att om jag hade gett mig ut i skogen och försökt på med en sån här grej,
Då känns det garanterat som jag har dött. Ja, jag hade gjort det på vintern direkt. Ja. Men det hade jag kanske också gjort. Men hade du erfarenhet, alltså hade du massa erfarenhet innan? Eller inte var det? Jättemycket. Jag hade gått till scouterna och sådär. Men det är just det som är tricket. Om man ska göra någonting som man aldrig har gjort så måste man ju börja lite försiktigt. Augusti är ju en fantastiskt bra månad att börja. Det är fortfarande lite varmt, inte så mycket mygg. Och ska man vara ute ett tag så hinner man komma in i det. Mm. Nej, men jag tänkte, jag vill ju bara visa detta. Ja. Lite mer som ett, men vi ska, nu har vi ett par kilometer till att gå. Ja. Så vi går genom skogen tills vi hittar den här söderslöttningen som jag har sett ut. Ja. För där har ju solen kommit åt att värma, så det är mer barbacke. Och det är där vi ska slå. Det är där vi ska fixa ditt nattläger. Vårt. Vårt, ja precis. Jag hoppas jag, eller? Vi får väl se. Nej. Och då har du aldrig, har du sovit inte själv någon? Nej, aldrig. Nej, men det kommer vara, ja men jag säger väl det nu då. Det är ju det som kommer att ske. Jag ska sova ut ensam. Mm. Visste ni det här? Nu visste ni klart. Kanske. Men vi lever mitt i skogen. Nej men kolla här, det kommer också vara så att ditt huvud kommer bli ganska, jag vet inte, du kanske inte är mörkrad och sådär, men ofta så blir tankarna blir lite stora när du ligger där och så är det helt mörkt och så kanske du kommer höra, ja men lite något djur prassla, någon fågel. Och det kanske är lite obekvämt för du har inte sovit ute så här och det tar lite tid att vänja sig. Nej men det är klart att jag ska sova utomhus ensam. Ja. Det får vi köra på. Men jag tänker bara att så, ja, vi tar det sen bara. Ja, det ordnar sig. Vi får börja. Ja, vi går tillbaka nu. Lite. Okej. Så jag har ett renskinn för det är ju bara optimalt att sova på. Är det här platsen? Ja, här emellan. Ja. Vi tar och, jag ska dra fram en yxa så tar vi, gör, här gör vi en bädd av granris. Det får det bli din uppgift liksom. Okej. Bara... Jag ska lägga en liksom bädd av granris. Ja, och så ju tjockare desto bättre. Ja. Och så gör du därifrån till hit liksom. Så att du känner att ja, men här kommer jag kunna ligga gött. Okej. Och så kan jag börja koncentrera mig på att göra taket kanske. Ja. Vad tror hon är? Det låter jättebra, men jag ska hålla på och hugga här alltså. Ja, har du precis. Hugga med? Jag har faktiskt som värsta MacGyver bara. Nej, men jag brukar ha den där, men det blev lite fel när jag hade den. Bara ett tips om, alltså det är ju, om man ska få fast en grej här, ett snöre, så kan man göra så här, då tar man en liten kotte bara. Okej. Okay. Lägger den bara bakom så. Ja. Oj, oj, oj. Och sen så kan du... Lightback. Och sen så knyter åt den där. Ja visst, så blir det skitstarkt liksom. För om man knyter i öglor så, de går sönder, men det här blir ju jättestarkt så. Okay, ännu mer tips här alltså, så det är pressändning och så är det en stor stock här emellan som man har rullat lite så att den är inlindad i pressändningen. Ja precis, och så gör man bara så här. Ah, jag förstår. Är du med? Så det är som tyngden. Ja. Okej. Okay. Så att man drar den lite hit då. Ja. Så. Ja, kolla där. Han mår ju som en prins, det ser man ju direkt. Ja, visst, det vill ju sova här. Vi kan skeda om du vill. Ja, kolla in här. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det är ju bättre än min säng hemma. Och sen så lyssnar man. Helt tyst och sen lukten.
redo? Jag är mer än redo. Där. Tacka, tacka. Det är som känsla. Att bara äta ut den här turen igen. Och en bra såg det. Jag tänker, eller alltså för mig, vad jag kan känna efter, vår generation nu och även den yngre generationen, vi är uppkopplade på våra mobiler konstant. Jag försöker vara så duktig jag kan på det, men du vet att det är ändå att mobilen kommer upp när man är tråkigt, så sitter man och bläddrar och kollar i den och grejer. Mm. Så här, attention spannen har ju bara totalt försvunnit nästan. Absolut, verkligen. Och sen också hur samhället på något sätt kräver att du är uppkopplad. För att om du väntar i 3 dagar med att svara på ett mejl, det går ju knappt. Nej, men jag fattar precis, och jag ser ju, jag är ju uppväxt i en annan generation och jag var ju ganska sen med telefon. Jag var ju typ 27 år. Men det som jag faktiskt har löst det på, nu har jag inte haft min telefon en gång sedan i oktober, så det är ju 5 månader då. Mm. Men jag har en sån gammal telefon. Alltså en landlina? Ja, du vet, nej men sån bara, så du kan möjligtvis skicka sms. För jag känner att jag drar så lätt in i den världen. Mm. Och vi har ju inte hittat ett förhållningssätt till detta nu. Det enda jag egentligen saknar på det är ju bank-ID. Det är ju svinbra att ha. Då får man ju gå till datan och det gick en brötigare. Men vi har valt att göra det. Mm. För det blir lätt annars att det blir för mycket det där. Och då är det ju en värld som hela tiden är skapad på något sätt. Alltså man blir underhållen. Mm. Och jag tror att i långa loppet, det kan ju vara skönt ibland, men i långa loppet så tror jag att det föder ingen kreativitet. Tror jag. Nej, men det är så lätt att för det första uttråkad snabbt och stress tror jag något rejält. Ja, ja. Känna sig stressad hela tiden för att du är hela tiden upp, du är väldigt sällan här då på den vänster. Blir det att du är väldigt sällan rakt i nuet. Precis. För du är alltid någon annanstans. Ja, och så kanske du också precis och känner att men vad missar jag på något sätt? Ja. Ja, nej men det så är det. Ja. Markus. Ja, nu har vi käkat. Ja. Legat här på timmar. Ja. Gött det. Trött är man också. Mm. Nej, jag tror du kommer söva riktigt gött. Ja, det tror jag också. Verkligen. Men så här då, jag pyser nu. Nu det här kommer du tycka, det kommer, och så imorgon tänker jag. Du bara går på GPS. Ja, exakt. Det är lugnt. Ja. Och så tänk så här, det är lite skönt att känna sig lite rädd också. Ja, det är en känsla det också. Ja, och det utvecklas man. Alltså det är inga fara. Det är så. Det är hjärnspöken. Jag har haft många och det kan vara lite nyttigt ibland. Så jag lämnar dig med de orden. Och så tänker du på den här filmen Blair Witch Project. Åh nej! Ha med den i huvudet. Då ska du ta kameran av er då. Nu blir det här väldigt äkta nu på slutet. Här är de. Hej, hej. Hjälp! Då kör vi då. Hej då, grabbar. Hej då. Hej, hej. Det där är det enda som kommer att hålla mig i sällskap för natten. Sen är det inte så mycket mer här. Det är jäkligt mörkt alltså. Jag ser inte så mycket på kameran. Grejen är att jag är inte så... Alltså, det är lite läskigt. För det är så... Eller det är lite läskigt att bara vara helt ensam ute i ingenstans. Men det gäller att inte försöka tänka så mycket på alla skräckfilmer man har sett. Det låter som att alltså något prasslar i skogen och då kan man bli lite nöjd. Men det är inte bara att inte tänka på det. Och bara köra. Så får vi hoppas att elden här håller sig ett litet tag. Så kan det hålla mig lite varm. Men det är egentligen det. Då ses vi imorgon när jag vaknar upp. Puss på er. God natt. Morgon på er. De är söta. Små kaniner. Shit alltså. Vilken jävla afton. Nu är det morgon. Jag har ingen aning om hur klockan är. Men jag vet i alla fall att jag är rätt nyvaken. Jag känner mig levande i alla fall kan jag säga. Det har varit kallt men skönt. Väldigt friskt. Du måste testa på det här. I recommend, måste jag säga. Se till att du bara inte
vandra vilse. Nu ska jag bara följa GPSen hem, sen så ser jag att det är klart. Om jag ska summera hela upplevelsen då, så för det första, Markus är en dundergrabb. Alltså en väldigt härlig och fantastisk människa. Mycket klok. Och vi snackade väldigt, väldigt mycket. Har fått mycket input från honom. Jag tycker att han kommit med många sköna tankeställare på något sätt. Underbar kille. Och jag är extremt tacksam att han hjälpte mig med det här. Och så att han delade med sig av sin en liksom milliprocent av hans upplevelse. Tusen tack att ni har kollat. Och tusen tack till Lundhags som har gjort det möjligt. Nu ska jag kliva ur den här sovsäcken och bege mig hemåt. Så puss på er!